Vi står där just nu med Simon Hellström. Vad gör du här på Dreamhack? Jag är här för Deo Talang. Och vad ska du göra där? Koka egen energidryck i en mikro. Energidryck i en mikro? Yes. Och då händer? Då får man egen joltkola, hemmagjord recept. Kan du testa det där hemma också? Är det något mer du vill berätta? Jag har även en YouTube-kanal som heter iDaking. Och där lägger jag upp videos, allt från vloggar till spelvloggar och gamevideos, energidrycksklipp. Allt finns där. Kom in, likea min Facebook-sida. Den som först likar min Facebook-sida nu på fredag får ett eget gratis, helt, Commodore 64. Så bara in och likea, som fan. Där har ni det. Tack så mycket. Tack.